Upp till bevis för unga Modo. Sandviken eller Västerås i SM-final på söndag. Ungern, besvärlig motståndare för Sverige. Och kväll i de tre senaste SM-finalerna i bandy så har det ju stått mellan Västerås och Sandviken. Så också ikväll, men nu om en plats i finalen. Och mycket folk kom till Sandviken för matchen mellan de senaste årens giganter. 5798 personer är nytt publikrekord på järnvallen. Och hemmalaget Sandviken, som varit rena sjukstugan, hade fått tillbaka några sjuklingar och började bäst. Nummer 9, Thomas Larsson, hittar i 8:e minuten Patrik Södergren. Och så är det 1-0 till Sandviken. De här lagen har mötts 4 gånger i år och det är alltid hemmalaget som har vunnit. Det dröjer länge innan Västerås skapar något. 20:e minuten, Lars Gustafsson skjuter utanför. Och i 34:e minuten, Mattias Larsson fram till Mikael Karlsson. Som provar en fräckis som går hem. Han sprätter upp 1-1 i nättaket. Och Västerås klacken, den jublar förstås. Och järnvallen knakar i fogarna under publiktrycket. Andra halvlek, Västerås rivstartar, får massor med hörner. 2-1 gör Anders Hedlund. Detta efter 8 minuter. 5 minuter senare, ny Västeråshörna. Lars Gustafsson gör 3-1. Och en dryg minut senare, Anders Bergvalls utkast hamnar så småningom hos Per Fosshaug. Och det är 4-1 till Västerås efter en kvart av andra halvleken. Sandviken har hamnat klart på efterkälken spelmässigt men får ett frislag. 4-2 och hoppet tänds igen på järnvallen. 3 minuter senare, Per Fosshaug fram till Samuli Niskanen. Som iskallt lämnar bollen till Mikael Karlsson. Och så är det 5-2. Västerås är än en gång på väg att rycka i matchen. Men då får Sandviken hörna. Och Daniel Eriksson gör 5-3 reducering med en knapp kvart kvar. Men det är Västerås som har spelet. Titta på Ola Fredriksson. Till Fosshaug. Och så är det 6-3. Och njut nu av Västerås-spelet. Lars Gustafsson till Mikael Karlsson. Och det är 7-3. Och nästa snygga uppspel från Ola Fredriksson till Mikael Karlsson. 8-3. En mycket välförtjänt Västerås-seger. Vi var lite vassare på skridskorna. Vi hade kanske lite mer att vilja idag faktiskt. Vi skulle bara till Uppsala, det har vi bestämt. Till Uppsala, där Västerås för 9:e gången på de senaste 11 åren ska få spela SM-final. Nu mot Falun, som man faktiskt aldrig förut mött i en final. En SM-final som TV-sporten direkt sänder nu på söndag med start klockan 14:00. I världscupen i handboll så spelade Sverige ikväll mot Ungern, ett lag som faktiskt har plusstatistik på det svenska. Ja, och just i World Cup har Sverige stött på Ungern 2 gånger tidigare. Och det har blivit förlust vid båda tillfällena. Men idag tog svenskarna tidigt kommandot. Och man gjorde det med hjälp av det som länge varit svensk handbolls adelsmärke. Starkt målat spel och snabba kontringar. Mattias Fransén gör 1-0. I övrigt handlar det mycket om Sveriges rutinerade spelare, Lövgren till Sivertsson och 5-3-ledning för Sverige. Som nu fått upp ångan ordentligt. Lövgren igen. Och en 5-målsledning för Sverige. Med både Vranjes och Staffan Olsson på bänken som klev även de yngre spelarna fram. Martin Bokvist ut till Mattias Fransén. Och 14-9 för Sverige. I Ungern handlade det mycket om banans yngste spelare, 18-årige Laszlo Nagy.
och om sjumålsskytten i första halvlek, veteranen Josef Ehlers. 17-15 i halvtid till Sverige. Och i inledningen av andra halvlek så kröp Ungern allt närmare. En japan av Josef Ehlers, som i anfallet efter gör sitt 11:e mål och Ungern är nu i kapp. Och det är Ungern som är i anfall på nytt. När Staffan Olsson bryter och Magnus Wislander är längst fram på kontringen. Ny svensk ledning, 22-21. Men ungrarna vägrade släppa taget. Svensk slarv i anfall. Och ungrarna kommer till en ganska snabb kontring. Och när Balázs Kertész bryter sig igenom så tar Ungern för första gången ledningen i matchen, 25-24. En säker svensk ledning har nu förbytts i jakt på kvittering. Jonas Ernelin, 25 lika. Och den ställningen står sig ända in i slutsekunderna. Ungern i ett sista anfall. Man får möjligheten att avgöra på ett frikast. Men den möjligheten slarvar ungrarna bort och matchen slutar 25-25. Och Sverige har fortfarande inte lyckats besegra Ungern i World Cup. I den andra matchen i gruppen, Frankrike-Island 28-18. Gruppfinal Sverige-Frankrike imorgon, direkt i TV. Efter 50 omgångar i grundserien så var det ikväll äntligen dags för slutspelet inom ishockey. Men också dags för betydligt tuffare tag. Ja, det är ju först nu varje match måste avgöras och spelarna går förstås in för uppgiften med en helt ny intensitet. Och domarna kan väl inte heller undgå att påverkas. Som du säger, det kommer ju gå fortare och smälla lite mer, men förhoppningsvis så är klubborna undanstoppade så att man inte spelar med klubben när man spelar med kroppen istället. Förändrar ni er nivå någonting till slutspelet? Nej, inte som man säger att man ska förändra. Omedvetet kanske det åker upp något snäpp, men det är inte, vi försöker hålla den standarden eller den bedömning vi gjort under hela säsongen. Ja, Modo är guldfavorit och hemmalag och agerar som ett sådant de tre första minuterna. Frantise Cabrele tätt utanför, men sen försvinner slutspelsintensiteten. Kanske beror det på att Christer Lerking faktiskt håller samma låga toleransnivå som i serielunken. Är det någon annan än Lerking som hinner se att Henrik Sedin håller fast den här klubban? Nåja, regelboken är tydlig och Lerking vill visa att han tänker följa den. Henrik Sedin är olycklig, men det har han ingen anledning till. Frölunda är nämligen förvånansvärt okoncentrerat. Stefan Larsson är det som tappar ut pucken här. Tommy Bostedt får en klubba i skallen. Det är väl det grövsta gruff vi får se i första perioden. Oväntat visst, men Lerking har ju lyckats. Efter 17-12. Anders Söderberg håller sig framme efter att Andreas Salomon som föredömligt har vräkt pucken mot mål. 1-0 till Modo. Frölunda i numerärt överläge i början av andra perioden. Henrik Sedin stjäl pucken. Håkan Algosson är reflexsnabb, men schabblet i powerplay verkar väcka göteborgarna. Så här dåliga är vi inte, tänker Peter Ström bland annat här. Och serverar sen Peter Berntsson. 1-1 tror vi, men Patrik Kahnbäck står i målgården och Christer Lerking håller fast vid sin hårda bedömning. Frölunda håller också fast vid sitt idérika anfallsspel. Peter Rönnqvist blir ordentligt testad. Och i situationen efter åker Magnus Wernbloom ut för raffing. Här är domare Lerking kanske lite väl petig. Det tycker i alla fall Petter Rönnqvist. Ska då Frölunda inte få utdelning på sitt övertag? Ett snyggt anfall här. Och jo då, Patrik Kahnbäck har flyttat ut från målgården och då gör han mål. 1-1 i andra periodens 15:e minut. En period som går klockrent till Frölunda. Det enda klockrena från Modo är två puckar i Algotssons målställning. Tredje perioden börjar med ytterligare en. Samuel Paulsson svarar för den. Frölunda flyttar upp spelet och biter sig fast i anfallszon. Och det bäddar för Modokontring 3-1 här. Anders Söderberg kanske skulle ha utnyttjat lagkamraterna. Men Frölunda-pressen fortsätter. Det föranleder Frantise Cabrele att dra om kull Patrik Kahnbäck, men visst slänger han sig lite enkelt. Noja Cabrele är utvisad och Modospelarna uppträder ängsligt.
Petter Nilsson får chans att avgöra. Och visst är det nära, men det står 1-1 vid full tid och så långt kan vi konstatera att Frölunda efter detta har tappat all eventuell respekt för guldfavoriten Modo. I Globen dominerade Djurgården första perioden mot Brynäs. Ett Brynäsbyte i fel ögonblick gav Niklas Falk chansen. Johan Holmqvist i Brynäsmålet. Djurgården i numerärt överläge, Mikael Håkansson till Espen Knutsen. Holmqvist igen. Brynäsmålvakten var flitigt sysselsatt. Mikael Håkansson. Djurgården vann skotten i första med 14-3 och Jan Viktorsson skaffade sig en jättemöjlighet. Johan Holmqvist var isens bästa spelare i första perioden. Djurgården det bästa laget. Brynäs trion. Bisset, Molin, Larsson hade sammanlagt 163 poäng efter 50 elitserieomgångar. Första halvan av matchen var stjärnkedjan anonym. Jan Larsson. Ove Molin. Elegant till Jan Larsson. 1-0 till Brynäs. Poängkungen hade vaknat och Brynäs var avsevärt offensivare i andra perioden. Brynäs är numerärt överläge och då brukar det ju bli farligt. Det blev det också, men det var Djurgården som fick chansen. Niklas Falk. 1-1. En soluppvisning av Falk i numerärt underläge. Ove Molin. Till Jan Larsson. 2-1 till Brynäs. Det återstod bara 11 sekunder av den andra perioden. Totalt sett var det en bra match i Globen. Ove Molin. Tom Bissett. Brynäs och tillika Jan Larssons tredje mål. Djurgården var stressat. Tommy Melkersson. Ett skott som ju egentligen inte ska gå in. Via Söderströms benskydd klubba i mål. Johan Holmqvist, Ove Molin och Jan Larsson var bäst i det Brynäs som vann 4-1 över Djurgården ikväll. Här har ni tre slutresultat. Djurgården Brynäs alltså 1-4. Färjestad, Malmö hela 7-2. Leksand, Luleå 2-4. Här gjorde Luleås målvakt Jarmo Mylles 4-2. Målet minsann. Och i Övik mellan Modo och Frölunda pågår alltså förlängning. Det står 1-1. Kvartsfinalspel fortsätter på torsdag. Mer ishockey. Förre AIK-tränaren Göran Sjöberg byter klubb till Västerås. Han kommer att hjälpa Västerås redan i kvalserien som börjar i nästa vecka. Två kvartsfinalresultat i basketligan. Norrköping-Kvarnby 79-72. Solna-Södertälje 73-82. Här gäller bäst av fem. Efter 6 NBA-titlar på 8 år så är det minst sagt nya tider för Chicago Bulls. I natt kom 9:e hemmaförlusten på 12 matcher. Och den här gången var det blåklädda mittenlaget Cleveland som blev för svåra. Men förlusten var en nytt fall framåt för Chicago. Man höll länge jämna steg och tvingade fram en förlängning. Men som så ofta för lag i motgång så hade Chicago inte marginalerna på sin sida. Förlust med 89-85 och Chicago är fortfarande sist i Central Division. Ett lag som däremot lyser av självförtroende är Portland. 106-91 på bortaplan mot Dallas innebär toppplacering i Pacific Division. Och trots att Portland är ett lag utan några riktigt stora stjärnor så tog man i natt den 10:e segern på de 11 senaste matcherna. Och Portland är definitivt ett av lagen som kommer att kriga om årets NBA-titel. Jaha, uppe i Övik så står det fortfarande 1-1 mellan Modo och Frölunda. Ni får slutresultatet i rapport eller text-tv eller någon annanstans. Ja, rent av kanske i våra morgonsändningar i morgonbitti. Strax efter 7, 8 och 9. Om 5 minuter är det alltså handboll mellan Sverige och Ungern här i ettan. Och imorgon så sänder vi då gruppfinalen i världscupen i handboll mellan Sverige och Frankrike direkt i 2:an klockan 20:00. Nu är vi klara för ikväll. Här är Aktuellt. Hej då!